Hej! Jag heter Mats Westerberg. Jag är professor i entreprenörskap och innovation vid Luleå tekniska universitet och brinner för att utveckla ett dynamiskt mindset och entreprenöriella kompetenser. Och jag ska nu berätta varför. När jag lärde mig om mindset-teorin hjälpte det mig verkligen att förstå mycket om mig själv och mina elever. Jag menar, om vi vill ha elever som är i skolan med fokus på att lära sig saker, då måste vi verkligen titta på den här teorin. Det handlar om hur du ser på dig själv som en lärande individ. Vissa ser sig själva som att de föds med alla kompetenser och förmågor. Och man ser mer eller mindre träning som onödigt. Medan andra ser att kompetenser byggs upp genom att man arbetar med det man vill utveckla. Och självklart vill vi i skolsystemet att eleverna ska arbeta hårt. Och vi vill att de ska tro på att de kan komma vidare i sin utveckling. Bara de jobbar tillräckligt hårt och förstås får det stöd de behöver på vägen. Så titta på det här med dynamiskt mindset. Det är ett kraftfullt verktyg. Det andra verktyget jag brinner för och använder i min undervisning är entreprenöriella kompetenser. Entreprenöriella kompetenser, det är de kompetenser som hjälper dig att bli mer handlingsorienterad och bättre på att upptäcka möjligheter där man kan göra skillnad och påverka sin omgivning. Dessa entreprenöriella kompetenser utvecklas i skolan hela tiden, men oftast utan att någon är medveten om det. Och genom att få eleverna mer fokuserade på att det här sker så är det möjligt att förstärka utvecklingen och därmed hjälpa eleverna att bli mer entreprenöriella. Och en spännande sak som vi har sett i vår forskning är att samtidigt som de utvecklar de här kompetenserna blir de också bättre lärande elever genom att till exempel ta initiativ, bättre hantera osäkerhet eller vara mer motståndskraftiga och uthålliga. Det är alltså något som både hjälper oss lärare att arbeta med våra ämnen samtidigt som det ger värdefull utveckling av handlingskraft för eleverna. Så missa inte det här.